Och kolla, där är en sån där som man fett. Ska det ser ut som stora tjocka cigarrer. Deras frökassar. Fiskarna! Hon ropar bara fiskarna. Fiskarna! För att se... Och när man är sådana, då vet man att här är mitt näringsämne. Det är fiskarna. Det är fiskar. Filmade du? Ja, det är några fiskar här. Men var? Det finns inga fiskar. Fiskarna är borta. Ska vi duppa en av vattnet? Nej.